Batterier rullar ut och kolla lite. Det tycker jag. Västerhaninge kyrka nästa. Så där ska vi se strax framme. Ståtlig byggnad. Här blir vi lite förundrade över historien också, eller hur? Vilma. Mina heter Nej, jag. Du heter Mina. Västerhaninge kyrka, det här blir spännande. Faktiskt. Ja, det är... Nej, jag spottar inte. Vad undrar. Ja, spottar du, eller? Uppifrån och ner. Undrar, för det är säkert många som passerar den här kyrkogården. Oj. Alltså så går det igenom. Ja, för det kan man ju göra. Det är ju som en, det är nästan som en gångväg rakt igenom kyrkogården till stationen. Ja, exakt. Oj, alltså de här blåsiga veckorna som är nu, det är ju helt otroligt. Ja, vi blåser ju bort. Som ni ser ska vi se, nej som ni ser ska jag inte säga, här har vi bussar som kommer körande som ska ut på alla möjliga håll och kanter. Och centrum som lyser upp med sin prakt, vad fan, gå för dig själv du. Ja, vad då? Jag har att det är en liten tragisk historia. Här? Har du? Eller så? Min familj som förlorade sitt barn. Okej. Oj då. Jag vet att du backar på sin egen ettåring. Åh nej, så fruktansvärt. Åh fy, då får man ju aldrig förlåta sig själv. Oj, vilken fin minneslund. Här har vi minneslund. Jag går lite in i minneslund. Här är lite upplyst, lite lampor. Ja, men det fanns inte heller. Det är ens inga lampor. Nej, det var ju kolmörkt. Undrar om man hade bytt ställe. Fast det är ju där det brukar vara. Så här är minneslund. Vad fint det var. Där ser man ju att det blir som en liksom portal och det är nog jättefint när det är grönt. Ja, absolut. Med tak och kyrkan i bakgrunden som lyser i sin prakt där framme. Häftigt. Himla ståtligt måste jag säga. Det här har man vänder sig om då. Det är ju hur mycket gravplatser som helst finns det kvar. Det är det jag menar. Det är ju så stor yta här som man inte tänker. Och vi står ju alltså mitt i smeten i Västerhaninge. Kyrkogården, den delar sig av en gångväg. Just den har precis. Öppning på höger sida och öppning på vänster sida. Så man liksom kan ta och promenera rakt igenom. Just det. Och ändå inte behöva... Uttryck tycker jag, eller hur? Absolut. Vad sa du? Dåtiden har... Dåtidens kyrka är omringad av en stenmur. Okay. Och nutiden har en häck runt sig. Ah, då ska vi se. Vad du fattar härligt. Vad jag menar. Fattar men, vad hon vill. Ja, men titta där ja. Eller hur? Ja, jag ser. Det var smart. Himla tjusigt måste jag säga. Antagligen var det väl det. Jag tror att det är så. Ja. Men det var ju också ett avsnitt av... Ja, precis. Kyrka. Ja. Vi har ju inte så mycket ghost-historia om den här faktiskt. Eller något sånt där att det skulle vara något speciellt. Det man kunde berätta var att de har brunnit ner två gånger. Ja, det var lite, det visste vi faktiskt inte. Undrar man ju lite grann just där.